Nu är vi i Majorna vid Djurgårdsplatsen och idag ska vi titta på en nedlagd bensinmack. Någon som vet mer om det här är Christian Jonsson, han är bebyggsantikvarie. Varför lägger man en bensinmack så här mitt i kvarteret, mitt i stan? Alltså den ritades ju 1971 och då levde vi ju i ett samhälle med väldigt stort fokus på bilen. Och för att få samhället att gå ihop så behövde mackarna ligga så här. Där folk bodde och där folk rörde sig. Men det här är ju en av de sista som ligger i ett sånt här centralt läge. Mm. Vem är arkitekt i det här? Det är Stig-Henrik Lundgrens arkitektkontor som har tagit fram ritningarna. Och de ritade ju en väldigt speciell anläggning här med den här kammusslan som planform. Mm. Och det är ju en del av koncernen Shells logotyp. Mm. Det passar ju ovanligt bra kan man säga som form i Göteborg. Det har vi sett som skulpturutsmyckning överallt i stan. Men inte i den här skalan väl? Det är väl ovanligt? Nej, ja, precis. Det är inte så vanligt. Men just det här med, vad ska man säga, företagsspecifik gestaltning är ju verkligen något som hör bilismens guldår till. Men bara några få år efter den här uppförs så blir det ju mycket mer av det här med reklam och klassiska företagslogotyper bara på skylt. Mm. Och det är väl lite så vi känner igen från våra mackar idag. Men om du sätter på dig de här antikvariska glasögon och tittar på världen, kulturmiljövärlden, vad ser du då? Men jag ser väl ett, det är ju utformningen. Alltså den här planformen är ju väldigt speciell med det här skärmtaket och de här pylonerna och de delvis bärande stållinorna. Två, så är det ju alltså placeringen. Mm. Det här med, alltså som symbol för bilismens plats mitt i stan. Mm. Tre är ju det här med individualiteten. Alltså när den här byggs 1971, bara några få år före oljekrisen, så uttrycker sig ju fortfarande oljebranschen med framtidstro och futurism som vi kan se här. Mm. Mm. Och vi har inte så mycket kulturmiljöer som från 70-talet och som är futuristiska. Nej, precis. Och det är ju en av anledningarna till att det här är utpekat i bland annat den här sammanställningen Moderna monument som togs fram av länsmuseiorganisationen och länsstyrelsen 2016. Så de pekar på att det här var värdefullt? Ja, precis. Där är den ju med som ett tydligt monument. Mm. Och nu är det rivningshotat. Mm, så är det. Det var allt ifrån Djurgårdsplatsen i Majorna och den nedlagda Shellmacken. Nästa gång, då är vi någon annanstans. Vi ses då.